了我这啊啊呀 Yo, look at this, look at this. Wow! 我的位置在哪里？在公司的，跟他输在了哪儿 ？No. 啊！Vi gör det här inne i mitt rum och gå ut nu. Jag undrar bara om man får skicka in bjuda mina gymnasietvänner till vårt hus och jag kan försöka ha party. Snälla Oliver. Oh, no way. Jag vill inte ha Fred här inne. För förra gången Fred var i party så förstörde han allt. No way. Listen with you. You're a mistake and you're fat and get out of my face. Damn, that is different. This isn't fun, we. Kolla, vi kollar på, vad heter det här? Vi kollar på bäst i köket. Vem vi kollar på bäst i köket? Fat people like you. Mac and cheese! Så jag har lite tid för dagen. Walla, Wedge, kan jag också få lite te? Wedge, kan man inte ha en dag själv? När man dricker te kan jag inte ha en dag själv. När jag dricker te. Jag vill bara te. Menar du med Oliver? Ja! Hallå, Wedge, varför gör du så här för? Hallå, Wedge, vad var det där för? Jag är trött på alla dina saker som du gör. Shit. Nu ska jag sluta. Nu. Art. Vad var det där för Walla Wedge? Jag ska inte ha en ny Walla Wedge. Jag är så snäll mot dig. Inte som en kakig douchebag. Det kommer ändå inte hända, Walla. Hello, who are you? Vem är du? Är du typ Starlo? Nej, jag är inte Starlo. Jag är Baby Yoda. Jag kommer från The Galaxy, far, far away. Star Wars 100 gånger, jag vet vad det är. Baby Yoda, jag ser Mandalorian. Men, vad gör du? Okej, jag kom hit för att fixa på ditt Waluigi incident. Han har varit ganska dum mot dig senaste tiden. Ja, han har varit ganska dum mot mig hela senaste tiden.
Åh. Tycker du inte att du ska få en liten bit på det där? En bättre Waluigi? Ja. Perfekt. Okej. Pamada, krimma, smutmada, urma, tjamma, parochinjapa! Pamada, give me the power, I beg of you! Idambada, give me the power, I beg of you! Så, har ni bättre? God morgon, Wallabitter. Wallabitter? Hur mår du, Wayne? Jag kan göra pannkakor till dig eller något sånt där. Vad vill du ha, Wayne? Kanske en bakor eller något. Okej, Wayne! Wow! Här, Louis, du tar de här. Walla, de är lite för korta. Tack, Walla, vad är det? No problem, Wayne. Walla, vad är det? Kan du se på sunflower? Okej, Wayne. Hey, Google. Hey, Google, Wayne. Hey Google, se på sunflower. Okej, okay. Sunflower med Post Malone, Nicky Jam, Prince Royce, Swag. Jag ska springa ut. Du kan stänga av. Hej Google! Stäng av! Thanks Walla Wager! Walla Wager har aldrig varit samman med en gång. Kan det vara att den där lilla Batman shit-grejen? Enio, vad pratar du om? Vad pratar du med dig själv? Ingenting, Walla Wager. Jag går bara på tå. Varför lyfter du mig, Walla Wager? Vadå? Jag ska hjälpa dig med det. Nej, det behöver inte. Vad är det då? Lalalala! Yay! Wabba! No. Take a poop. Take a poop, god damn it! Okay, so... Oh! You mean you? Oh, Walla Wager! Walla Wager, vad var det där för? Jag ska hjälpa dig. Med vad, Walla Wager? Att ta ett bad. Brukar inte du ta ett bad vid fem? Alltså, jag brukar inte göra sådär. Jag brukar inte göra sådär. Lägg av mig! No! Wayne, vi ska ju ta lite bad. Walla Wager, vad var det där för? Bad vi fem, vi. Irjo. Det var det är klockan som Walla Wager ringde för 10 år sedan. Jag kanske kan använda den. Walla Wager.
du vill det. Nej, jag vill inte det, men jag vill ha min bror. Jag vill ha min bror tillbaka, jag vill ha min bror tillbaka. Ta. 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 Vad vill du nu, Wario? Jag vill ha min bror tillbaka. Snälla, jag vill ha honom tillbaka. Det kan du inte. Så här kommer bara stanna här. Helt så här, bara så där. Här kommer bara stanna. Ja, du kommer från. Han stannar. Och du är någonting. Okej då. Jag får aldrig se min gamla Wallerage någonsin när han skrek på mig och mobbade mig. No! No! Fine! Jag gör honom tillbaka då. Verkligen? Ja! Jag kommer göra honom tillbaka. Jag vill bara att du ska göra en grej. Ja. Vad är det? Sluta. Sluta med. Åh! Sir, yes, sir. Walla, where are you? Stas, din fina shit. Nu kör vi då. Buddy, bandada. Give me the power, I beg of you! Det är klart. Ut! Jag är lite rädd igen. Walla, where are you? Varför ligger på maten för? What the hell, Moin? Moin, vad gör du här? Det är fast, asså. Oh. Du vill inte ha en kram eller något? Nej, Wayne, jag vill bara ha min son. Och get out of my face, Wayne. Fattas. Jackass. Who are you? Vänta. En kram? Nej, get out of my face, get out of my face. Kolla här. Förlåt att jag var nära så här att inte göra något emot Waluigi. Förlåt mig. Jag ringer till en kram. Nej, nej, kram. Ingen fara. Ingen fara. Kom igen!